Tjena tjena, det här är Seki på Deluxe Musik. Och med mig idag har jag Magnus på Fitzpatrick. Du har plockat med lite prylar. Ja, vi ska snacka lite grann om Warm Audio. Vi har valt ut lite produkter här som vi ska prata om. Warm Audio är ett företag från Austin, Texas som gör replikor av kända mikrofoner, hårdvara, gitarrpedaler. Saker som inte finns att köpa längre eller saker som är väldigt svåra att få tag på och oftast väldigt dyra för Svensson kanske att köpa. Filosofin är att så många som möjligt ska kunna få möjligt att ha cool, schysst hårdvara. Till exempel Klon-pedalen som kostar 50 000 annars. Exakt. Centavon som är en kopia på Klon då, som nu ligger till ett väldigt fördelaktigt pris och låter fantastiskt bra. Så det har de hållit på med ett tag. Gitarrpedalerna, om vi ska börja där, är en ganska ny företeelse från Warm Audio. De har tidigare gjort mikrofoner och annan hårdvara. Men det finns ju massa gitarrpedaler som inte finns att ta på. Bland annat Klonen som vi pratar om. Centavon som Warm Audios variant heter. Idag har vi valt ut den där snygga orangea pedalen. En riktigt cool Lite tjusig pedal från 70-talet. Den här heter Foxy Tonebox och är en fuzz. Tankarna går ju direkt till typ Jimi Hendrix. En fuzz med oktav switch. Så du kan få det här sköna oktaven när du spelar lite upp, högt upp. Den har liksom den här fina är det sammet eller? Sammetyggrejen. Och tappar man bort den här pedalen så får man komma ihåg, eller paketten så får man komma ihåg vad det står ingenstans. Men vi har volym, sustain och fuzz bite på den här. Och det som är lite coolt med den här är att du kan få den att vara väldigt mjuk och fin till att du vräker på oktaven och vrider på fuzzen så blir den riktigt skitig och sådär riktigt fuzzig som man 60-talet. Liksom. Exakt. En riktigt, riktigt tuff pedal till ett väldigt, väldigt fint pris. Ja, men den här är helt klart värd att testa. Så att, har ni vägarna förbi Deluxe så kom in och prova den där, tycker jag. Ja. Ska vi gå vidare? Ja. Ja, vi tar den här. Titta. Jävligt tjusig alltså. Det här är alltså Warm Audios variant på en väldigt känd rörmikrofon. Nämligen en AKG C12. Den här heter CX12. Så det är Warm Audios variant på den här. Den här är otroligt fin. Jag personligen tycker nog att det här är Warm Audios bästa mic. För att den låter väldigt, väldigt bra på min sång. Så gillar jag den. Den är väldigt, väldigt smooth och fin topp. Varm mikrofon. Jättekänd. AKG:n har ju varit med länge. Men den här är då tillgänglig i ett prisläge för de flesta. Funkar jättebra på sång, akustisk gitarr, piano, overhead på trummor. Fantastiskt bra också. Där har vi Warm Audios CX12. Och de gör ju också sin variant på U87, U47 och så vidare. Många sådana kända mickar liksom. Ja, och bland annat den här svarta kända Sony-micken. VA8000 som är hyfsat ouppnåelig för många. Den ligger på över 100 000. Yep. Warm Audios variant gör ju inte det. Så att de gör mickar, replikor på mikrofoner också då, som sagt. Så att här har vi CX12. Mycket, mycket fin. Värt att testa. Bra vikt. Japp. Ska vi gå vidare till den här då? Här har vi en riktigt cool preamp. Och det var faktiskt preamp som Warm Audio började att göra. TB12 var deras första preamp. Som är en amerikansk API stylish preamp. Så har de gjort preamps för Neve, API och så vidare. Och nu har de då kommit med två varianter i den här MPX-serien. Alltså MPX och 2MPX. Och 2MPX är en stereo-variant på den här. Och det som är coolt med MPX-en är att den är tagen från en Ampex rullbandare reel som från 60-talet, eller 50-talet. Les Paul var med och utvecklade. Vilket också är lite tufft. Just det. Och där i den rullbandan så fanns det en preamp. Och det är den här som Warm Audio nu har gjort. Och det här är ett monster. Det sitter tre stycken rör i den. Så den har upp till 90 dB gain. Så den här kan du liksom cranka på ordentligt. Två rör är på hela tiden. Slår jag på det tredje. High gain, så applicerar den tredje röret och så får du 90 dB gain.
Den har också en inbyggd tape saturation krets som är väldigt, väldigt, kan vara fin, men kan också överstyras ordentligt. Det är det som är så häftigt med den här burken, för att den kan vara väldigt varm och smooth och fin, men också du kan dista på den rejält. Du kan köra in en gitarr rakt in den, både för mikrofon, line, signal eller instrument. Jag tänker så här, perfekt för typ telecasters, om man vill få bort alla de här jobbiga höga frekvenserna liksom. Precis. Men bevara tonen liksom. Ja, sen du kan gitarr, som sagt, gitarr rakt in, lite så här Nirvana style också, eller bas. Låter också väldigt fint. Så du har mycket, mycket gain, så du kan styra med den där, och en output volym på den. Och monovarianten är den där MPX, och stereovarianten heter 2MPX. Också riktigt, riktigt cool preamp. Så helt värt att testa in för att spicea upp din inspelning. Nice. Både att använda den vid inspelning eller efteråt, att köra igenom saker. Köra igenom en trumloop eller någonting och bara cranka och leka helt enkelt. Mycket, mycket bra. Så kolla in Warm Audios MPX, tycker jag, när ni ändå kanske är här på besök. Ja, det var allt för oss. Tack Magnus. Mycket trevligt att vara här. Och om någon av er vill prova de här, så är det hur lätt som helst att vi bara slänger upp till butiken. Så det är bara att komma in och hojta. Ta om en dröm. Like and subscribe. Ha det bra. Hej.